Låt oss säga att man kanske vill ha en fasadritning här också. Här har vi planritning och sektion och sektioner. låt oss säga att vi vill ha en fasadritning och. Om vi går upp till Pages här så ska jag säga Klicka på Pages och så plussar får jag en till tom här och sen går tillbaks till SketchUp. Sådär. Jag sparar den här och om den här CVS fasad. Spara. Yes. Sådär och sen. Det är lite av mina sektionsplan. Ska vi se, fick jag bort alla? Jag tror jag fick bort alla. Sådär. Ja, alla är borta. Sådär. Sen sparar jag ctrl s och sen går jag tillbaks till layout och sen tar jag file insert fasad. Nähä. Här, här lever den ju ännu. Det kan inte stämma, vi får göra om nu där. Eh, ska vi se, Fasad, Files, saves. Fasad 2 då. Spara. Så. Och tar vi därifrån. Så. Ctrl S, Spara. Nu kan jag omöjligt få tillbaka det gamla en Insert. Vad sa två? Nu borde det stämma. Det är lite jobbigt ibland att skicka över till layouten. Ja, nu verkar det stämma. Eh, Okej, okay. det går att klicka på den här specifika trappmodellen. och ska vi se här. Jag tar dem 1 100. Så. Och sen tar jag bort bakgrunden. Så går jag upp och ska gå upp på raster sätter jag till hybrid tror jag eller vektor. ta någon av dem Jag tar vektor förresten. Okej, okay. så. Oj, ja, den där var ju fyra glömde fixa den här. Men vi gör att eh, sin vill jag inte ha. Ta standard. Jag standard. Vi vill ha front. Sådär. Snälla. Sätter jag front där. Och lite mindre. Snälla, snälla. Så. Sen kopierar jag bara den här så jag håller ner i kontroll så drar vi den dit. Så drar vi den dit. Så drar vi den dit. Så det där är front och den där får vara... Det kan inte vara bäck. Ja, det kan vara bäck, men helst ska man sätta dem i en ordning så man går runt ett hus. Det kan vara left och då kan det här vara back. Då kan det här vara right. Sådär. Ja, det här trappan såg hemskt hemsk ut. Sådär. Då har jag min fot. Oj, typiskt. Snälla, hjälp mig. Kan jag, kan jag styra upp den här? Snälla, de här måste vara precis i samma korrekt höjd. Är de det? Jag tror faktiskt de är det. Det man måste lägga till när man gjort de här är att de här svävar i luften så att det måste nästan sätta till en marknivå. Så jag tar en line här. Typ sådär kanske. Ska vi se, shape style. Jag tror jag sätter side patterns. Nähä, kom nu inte? Ja, patterns. Så. Sådär, och sen lägger jag en här också. Sådär. Så. Sådär. så gör ni en fasadritning också i layout. Då har jag dem. sen här. Kan man döpa om de här, men låt oss lite ont om tid så jag tar file, export pdf. för det vara ritning. Så. better quality, yes, high. Sådär. Ja, nu har jag dragit ner ganska mycket så att ni kanske inte ser allting. Ja. Ja, nu får jag ritningar här. Det här är inte helt och hållet efter standard men det går fort och ganska enkelt.